Yo, bloggen, tjena fan, this is fucking 2 lax 10, oktober, vi snackar Jessen, vi snackar fredag, vi snackar fucking Mr. Tabido, fucking Mr. Rabido, fucking Mr. Joyson, kan inte vara med oss ikväll, samma gäller Mr. Jalle, de är ute och chillar i soffan, bara ta det, chill på en fredag. Vi tänkte så här, i och med att vi har fejkat våran blogg för att bara vara poppis, men nu ikväll tänkte vi köra vårt eget. Vi snackar atmosfär, vi snackar guarantees, vi snackar en av de största artisterna genom tiderna i fucking jävla hiphop. Det vi kommer göra är jag kör Guran, Mr. Fucking Tabiro lägger en MC rap som en motherfucking, som DJ Gun hade velat ha på fucking Club Thursday every fucking Thursday. Så vi tänkte kicka igång och köra lite ungefär någonting så här. Yeah.
Ja, ni hör det. SM 10. Chill out, this is fucking yes same to fucking hela världen, Mr. fucking Tabiro, Rabido, fucking Mr. Joyson, Mr. Jalle, the fucking tre styrka, you say fuck you Maria Plan, fucking tre styrka är här, fuck kommer you, fan ta över hela världen, fuck you organismen, ey, organismen är skön man, men vi säger fuck Feven, vi säger fuck Kalle P, fuck you fucking Ken Ring, jävla fuck fucking stockholmare, hänger på jävla plattan. Blessed i PSTQ. PSTQ, fucking mina homies Loop Troop. DJ Lars. MB, Cosmic, you know the shit. Vill även säga tack till Captain Röd, Patrillo, Ayla, Ligan, fan, Gillis, fucking guden, fan, kör. Tack Slug och tack M. Yeah, bless. Fucking Eminem. White King, what? Some fucking white chocolate. Yeah, yeah, bless man. Vi hörs en annan dag, det här är fredag, vi ska ut och göra stan.